Byggnader står för drygt 40% av all energikonsumtion i Europa och 36% av växthusgasutsläppen. I en undersökning i EU kom man fram till att 75% av alla byggnader är energiineffektiva. Därför är energieffektiviseringsåtgärder prioriterade bland alla bostadsbolag, och detta ligger också i linje med energidirektivet för att vi ska få ett mer hållbart samhälle. Dessutom höjer de här åtgärderna värde på byggnaderna så att även kostsamma åtgärder kan bli lönsamma. Då är det viktigt med ett uppföljnings- och planeringsverktyg för den dagliga driften. Vanligtvis prioriteras energieffektiviseringar i de åtgärder man får mest avkastning på pengarna. Då är det lätt att man tappar fokus på övriga byggnader, och det är just för detta ändamål som Energy Target och Energy Actions har skapats. Energy Target finns under mina tjänster. Det första vi måste göra när vi planerar är att bestämma en referensanvändning och var vi kommer ifrån. Och det gör vi gruppvis i det här verktyget. Lämpligtvis bestämmer vi ett årtal som vi ska få en referensanvändning från. Och det kan vi göra på en hel portfölj eller göra det egentligen byggnad för byggnad. Nästa del är att bestämma vart vi ska, vårt mål. Och det gör vi byggnadsvis genom att välja en specifik energianvändning, kilowattimmar per kvadratmeter. Vi kan också välja en procentuell besparing vart vi ska. Och det här görs gemensamt med den som är energiansvarig för bostadsbolaget tillsammans med de som är områdesansvariga som har bra kännedom om varje byggnad. När vi har gått igenom alla byggnader har vi fått en referensenergianvändning, men vi har också fått ett mål vart vi ska till. Och här uppe aggregeras alla siffror så vi ser den totala ytan och på varje byggnad. Och vi ser också var vi befinner oss just nu och att vi hela tiden förbättras så att vi når vårt mål. Nästa del i programmet är att starta upp Energy Actions. Och det finns en modul under moduler som heter just Energy Actions. Denna modul hjälper oss att planera olika åtgärder som ska genomföras för att vi når fram till vårt målvärde. I det här fallet har vi en byggnad som ligger på 150 kWh per kvadratmeter och ska ner till 120 kWh per kvadratmeter. Webo skrev en rapport, Rekorderlig renovering, och dessa återfinns här under. Här kan vi välja exempelvis en varmtavstyrd frånluftsfläkt. Vi talar om när åtgärden ska genomföras. Vi får fram en potentiell energivinst med den här åtgärden och en uppskattad kostnad för den här åtgärden. Här visas också en återbetalningstid och ett nettonuvärde för den här investeringen, vilket tyder på väldigt god lönsamhet. Men fortfarande har vi inte nått fram till vårt mål, så vi väljer ytterligare en åtgärd. Och i det här fallet väljer vi individuell mätning och debitering av varmvatten. Bestämmer när åtgärden ska genomföras. Även den här åtgärden ser vi, vi får en kostnad och vi får återbetalningstid och ett nettonuvärde. Totalt sett för dessa två åtgärder så har vi ett nettonuvärde på 2 miljoner och en återbetalningstid på 2,4 år, vilket tyder på en mycket lönsam investering. Vi har också nått fram till vårt mål att med de här två åtgärderna har vi nått vårt energimål för just den här byggnaden. Därefter är det viktigt att spara åtgärderna. Det här genomför vi på alla byggnader därefter. När det här är genomgånget kan vi gå tillbaka till mina tjänster och då ser vi också att på just den här byggnaden som vi var inne på har vi en besparingspotential på nästan 35%. Och sen är det ju så här att
Där vi startar ifrån är 149 kWh per kvadratmeter. Målet är 120 och just nu befinner vi oss faktiskt på 138, så att redan här har vi faktiskt uppnått 36% till vårt mål helt enkelt. Fördelen med det här programmet är att allting aggregeras upp, område, ort och även region, upp till den totala portföljen. Så att det är ett lämpligt planeringsverktyg för ett helt bostadsbolag. I nuläget visar vi kilowattimme per kvadratmeter, men givetvis kan du också växla över till att få en procentuell reducering. En insikt som är väldigt viktig också är att vi kan inte jobba med alla byggnader samtidigt. Så att därför väljer vi ut de som vi får mest avkastning på. EU:s direktiv om byggnaders energiprestanda är att vi ska halvera energianvändningen fram till 2050 från 1995 års nivå. Så vi har en tuff resa framför oss. Visst, vi kan bygga en nära nollenergihus idag. Men verkligheten är att 95% av alla byggnader vi ser idag kommer också finnas kvar 2050. I dessa kommer det krävas mycket åtgärder, tunga investeringar. Men det är också viktigt med ett verktyg som ser till att de förblir optimerade. Och det är just detta som Energy Target vill hjälpa till att lösa för er.